över 100 år sedan och rann, så måste det firas. Det kommer jag göra med att åka de snabba hissarna på Svampen, som är en vattentorn i Örebro. Tyvärr är det dimmigt, så jag kan inte få mycket utsikt härifrån. Den drog iväg den hissen. Och den här lyser fortfarande. Det var konstigt. Kanske jag blev prioritetskallad. Thank you.